här i Sverige. Jag ska åka härifrån upp hit. Så jag började här nerifrån, åkte upp hit och nu ska jag åka härifrån och så upp dit till en stad som heter Luleå. Så nu packar jag ihop mig, gör mig färdig och sen åker jag. Där uppe hoppar de och så landar de på här gröna. Okej, vi är i Örnsköldsvik. Jag har kört x antal mil, stannade för att tanka och fick syn på det här. Kolla här. Det här är landningsbanan för hoppning. Häftigt alltså. Kanske inte. Nu står jag utanför Ånäset. Jag hittar just Sveriges största osthyvel. Är det inte kul? Salta karameller. Schysst alltså. Choklad. En liten Loke Loka. Och välkommen till Scandic i Luleå. Nu ska vi se här. Nu har vi alltså tagit oss hela vägen ifrån här. Tror jag vad det måste vara. Här någonstans. Borås. Och hela vägen här. Upp till Gävle, Sundsvall. Jag kom upp till Sundsvall igår. Så sov jag över där. Sen idag har jag fortsatt. Hela vägen ända upp till Luleå. Nu är det bara kanske 10 mil till gränsen till Finland. Ser det ut som. Så nu är vi i Luleå. Vi ska nu komma till ordning här. Imorgon blir det föreläsning. Onsdag, torsdag. Och sen ska jag åka ner till. Ska vi se här. Ner till Umeå igen. Ifrån Luleå till Umeå. Och därifrån ska jag ta flyget till Stockholm. Och ifrån Stockholm till Göteborg. Och sen får min bror bo och hämta mig i Göteborg. Så jag kommer hem.